Ja, hejsan! Nu ska vi ta och titta lite grann på hur arrayer fungerar och ska vi hålla på och leka lite grann med arrayer. Vi tar i vanlig ordning och inkluderar standardio.2. Så gör vi en liten main-funktion som vi ska fylla med lite data här alldeles strax. En array är en av de vanligare datatyperna som vi kan tänka oss. Vi gör väl en array som vi kan kalla för min array, som ska innehålla antal stycken element. Vi gör en liten define på hur många antal är, låt oss säga 8 element. På det sättet så gör vi då en array som kan då lagra 8 stycken integers i det här fallet. Så på det sättet så kan vi då enkelt skapa oss en array och så kan vi då fylla min array med lite data. Ta och fylla den med lite grejer här. Lite Ctrl-C, Ctrl-V-programmering, det piggar alltid upp. Fyller vi platserna här med någonting. Har vi 8 element i arrayen så kommer ju innehållet att befinna sig på platserna 0 till och med 7. Då ska vi stoppa in lite saker i den här arrayen. Så där, nu har vi då skapat oss en array som vi kallar för min array. Och min array innehåller antal stycken platser och varje plats kan då lagra en integer. Och sen så har vi då för varje position här, 0, 1, 2, 3, 4 i de olika byrålådorna så att säga, har vi då stoppat in lite värden så kan vi då skriva ut innehållet i arrayen också. Behöver vi någon variabel att loopa på kanske? Variabeln i brukar lösa det där. Ska vi hålla på och loopa så länge i är mindre än antal. Och det vi ska göra är att skriva ut innehållet i arrayen. Vi gör oss en liten fin överskrift också. Blir detta urtjusigt om jag får säga det själv. Sådär, och så skriver vi ut vad som finns i arrayen och vilken plats det ligger på. Så vi skriver ut plats någonting. Där finns det ett tal. Och det som vi skriver ut är ju då först positionen, eller indexet i arrayen som är i. Och sen innehållet i denna cell som är min array i. För att få en liten snyggare utskrift så kan vi säga att vi tar upp två teckenplatser på den här arrayen. Så kan vi se hur det ser ut där. Vi kör det. Vi sätter semikolon där. Så, nu kör vi det. Därför har du innehållet i arrayen och så skriver vi då ut platserna och innehållet i arrayen. Nu ser vi det att vi hade faktiskt ganska stora tal här och var så vi behöver nog bortåt en 5 stycken platser för att få det där till sin rätt. Plus att vi använder svenska tecken också, vilket gör att vi får inkludera lokal.h och tidigt i programmet skriva Sätt lokaler för LC all gäller svenska. Då borde vi kunna få ut det där på vårt svenska språk också.
innehållet i arrayna så vi har ett ok med. Och så tar vi då och skriver ut med procent 5d den här kolumnen, vilket gör att vi får 5 teckenplatser maximalt att använda till utskrift av tecken. Så där, det där var en liten intro till arrayer. Tänkte vi kunde ta och se ett mer normalt sätt att fylla en array med data. Vi tar och suddar ut det där så länge. Och så ska vi då använda istället en for loop för att fylla arrayen med data, tänkte jag. Vi börjar och räknar på 0, håller på så länge i är mindre än antal. Och sen så tar vi helt enkelt och säger att min array på platsen i ska då få ett tal, låt oss säga i gånger 4 till exempel. På det sättet då så loopar vi då igenom alla antal stycken platserna och placerar ett tal i gånger 4, placerar vi den här. Och så kan vi då skriva ut den där och se hur det ser ut. Vi kan ändra tillbaka och använda 3 tecken för utskriften. Kör och testa det där. Och det blev väl ungefär som jag hade tänkt. Plats 0 innehåller en nolla och sen så innehåller resten av platserna 4 gånger i. Så plats nummer 6 till exempel innehåller 24, för det är då 6 gånger 4 som blir 24. Så det var då ett annat sätt att fylla en array med data. Jag tänkte vi skulle ta ytterligare ett sätt att fylla denna array med data. I det här fallet tänkte jag vi skulle ta och slumpa fram ett tal och sen ta det här talet upphöjt i något annat tal och fylla arrayen med den datan istället. Så det vi behöver göra är att i och med att vi ska använda slumptal så behöver vi kicka liv i slumptalsgeneratorn. Det gör vi med hjälp av srand time 0. srand ligger jag i ett bibliotek som heter standardlib.com och time-funktionen ligger i ett annat bibliotek som heter time.com. Så den där biblioteken får vi ta och inkludera. Sen tänker jag att vi tar och gör en gammal hederlig for loop igen. Där vi tar och loopar igenom alla platser. Och det jag tänkte att vi skulle göra i denna for loop är att vi ska slumpa fram ett tal och sen ska vi upphöja det här talet i ett annat tal och sen placera talet i arrayen. Vi börjar och hitta på ett slumptal. Vi tar och deklarerar även den variabeln. Slumptal. Så vi hittar på slumptalet som rand modulo något slags maxvärde. Vi kan definiera maxvärdet som 50 till exempel. Så vi slumpar fram ett tal mellan 0 och 50. Och sen ska vi upphöja det här talet i någonting, tänker jag. Vi tar slumptal är lika med, och så upphöjer vi detta slumptal. Svårt att skriva idag. Slumptalet upphöjer vi i någon slags exponent. Den där exponent får vi nog ta och definiera också. Vi kan väl deklarera den som 1,2345 till exempel. Sådär. Vi hittar på ett slumptal på den där raden. Sorry, vi hittar på ett slumptal. Rand levererar ett tal som är max stort, det vill säga max 50. Sen tar vi det här 50 upphöjt i 1,2345. POW-funktionen upphöjer ju ett visst tal i ett annat tal. Så den där ger oss ett visst svar och det svaret lagrar vi som slumptal. Den här POW-funktionen ligger i biblioteket math.h som bekant, så vi får inkludera även math.h. Så, nu då tar tiden kommit att stoppa in det här talet i en array, men i och med att vi har ett decimaltal där som vi upphöjer någonting i så funkar det naturligtvis inte att använda
en heltalsarray för det där. Så vi skapar oss en flyttalsarray istället. En array som vi kallar för flytarray som lagrar floats. Och så säger vi att våran flytarray på platsen vi besöker för tillfället ska innehålla detta slumptal. Och så skriver vi ut arrayen efter det. Det där borde fungera ganska bra med den lilla, lilla skillnaden att i och med att vi nu har en flyttalsarray så är det då flyttalsarrayen som vi ska skriva ut. Och den skriver vi ut med %f för floats. Ska vi se om det där fungerar? Vi bygger och testar. Så det här ser vi då. Plats 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 innehåller då och så vilket tal som vi nu slumpade fram. Vi fick med väldigt många decimaler så då kan vi säga 5.2f istället för att ta med bara två decimaler. Sådär. Det här ser ganska bra ut fast centreringen ser ju lite si och sån ut. Om vi tittar på de stora talen här som är 118,00 så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken teckenplatser som de tar upp. Så då får vi skriva %6.2f. %6 därför att det ska ta upp 6 stycken teckenplatser på skärmen. Och .2 därför att det är 2 decimaler som vi vill skriva ut. Så den blir lite vackrare. Om vi tar och kör det igen tills vi får tresiffriga tal också. Så där till exempel. Nu ser det vackert ut hela vägen igenom. Vidare så tänkte jag att vi skulle göra ett exempel där vi tar och skriver in ett namn. Och sen så ska vi skriva ut det här namnet baklänges tänkte jag. Det är ju en array som vi lagrar namn i. Så vi tar och fixar i ordning det där. Vi behöver inte de här slumpgrejerna så det suddar vi ut. Vi behöver heller inte en massa funktioner för dittan och dattan så det tar vi också suddar ut. Det vi däremot behöver är ett namn. Vi skriver ut på skärmen printf. Vad heter du? Och så hämtar vi in det där med hjälp av scanf. Eller vi kan väl använda getS-funktionen för att hämta in den där strängen. Namn kan vi kalla den och då får vi ju deklarera en sträng som vi kallar för namn. Och sedan ska vi då loopa igenom det där namnet och skriva ut det baklänges tänkte jag. Så för att lyckas med den där uppgiften så behöver vi loopa som sagt och då behöver vi en variabel att loopa på. Vi är ju vana vid att börja loopa från början men i det här fallet ska vi börja loopa från slutet. Istället, vi kan ta och göra en sådan här array istället förresten. Definierar antal som 10 tecken till exempel. Och sen ska vi då fylla den här namn med någonting och sen ska vi då börja loopa på det här. Och då ska initialvärdet inte vara första positionen som det brukar vara. Utan det ska vara sista positionen. Och sista positionen, om vi har en 10 platser stor array, blir ju plats nummer antal minus 1, va? Nummer 9 är den platsen vi är ute efter och antal är ju 10, så antal minus 1 borde vara den sista platsen. Loopen ska hålla på så länge i är större än eller lika med 0. Eftersom vi loopar ner från 9, 8, 7, 6, 5 och så vidare. Så den ska hålla på så länge i är större än eller lika med 0. Och så minskar vi för ovanlighetens skull ett steg per iteration. Sen ska vi skriva ut själva bokstaven som vi besöker för tillfället. Och det vi ska skriva ut är då alltså namn på positionen i.
mossvingar behöver vi inte där eftersom vårt block består av en enda rad. Så där. Det vi gör här då är att vi frågar vad någon heter, hämtar in det där namnet och sen börjar vi loopa på sista platsen i arrayen, plats nummer 9. Håller på så länge det inte är 0 och sen så minskar vi en position. Och så skriver vi ut bokstaven som finns på den positionen. Kollar hur det fungerar. Vad heter du? Kalle heter jag. Sådär, där skriver vi ut Kalle. Det blev lite tokigt på slutet där, men det är inte så märkligt eftersom vi har... ja, se om jag hittar varför det blev konstigt på slutet där. Vi tar och använder istället för getdes använder vi scanf istället för att hämta in den där strängen. Så tar vi och testar det där. Vad heter du? Christian. Och trycker upp enter. Och där får vi då utskriften baklänges. C-H-R-I-S-T-I-A-M. Verkar till och med stämma det där. Så, det var lite exempel på vad vi kan göra med arrayer. Och hoppas ni lärde er.